Och vinnare av Stora journalistpriset år 2019 i kategorin Årets röst är Hanna Hellqvist. Du är inte, du gillar att vinna, det vet jag efter att ha tävlat mot dig, eller hur? Ja, precis. Ja, det är något visst med att vinna ändå. Det är ju det. Vad är känslan när herregud, nej, jag tror inte det är sant. Alltså, jag är så glad. Jag är så glad. Jag är så otroligt glad. Jag är så jävla glad. För att jag får ses som journalist. Och att jag inte bara är en offentlig person som ofta mår dåligt och liksom skriver om det, utan att det har en poäng att man skriver om det. Ja, för du pratade ju om det redan i samband med nomineringen, att det betyder någonting. Ja, det betyder, jag började som journalist och sen så, om man har personlighet, höll jag på att säga nu, så blir man, men det då, så är det lätt att man hamnar på andra arbetsplatser som inte är nyhetsredaktioner. Det var inte, jag menar, okej. Det är okej, det är, ja, allt är okej ikväll. Och då blir man väldigt snabbt bara liksom ett känt namn. Radioprofilen. Och, precis, eller tv eller vad det är. Och då är det som att man inte är journalist längre, utan då är man någonting annat. Och då är man, då ses också typ ens texter i ett annat ljus. Helvete, jag vann. Ja, det gjorde du. Om du, det är just det här att du skriver om rätt svåra, ja, svåra ämnen. Jag menar, alla hade ju inte skrivit om de ämnena du skriver om. Hur angriper du det? Jag angriper det med... alltså så här, till att börja med. Vissa saker är svåra att skriva om. Vissa är inte svåra att skriva om. Alkoholen var svår, för den har jag skämts för. Och den skrev jag just för att jag skäms och skäms liksom. Men det här med barn, det fattar jag inte alls. Varför det blev sånt hallå kring den texten? För det trodde jag alla människor tänkte på innan de skaffade barn. Så att jag, det fattar, vissa grejer fattar jag inte heller att det är tabu. Men alla kanske tänker det, men alla det kanske... Det är inget tabu att nej, man ifrågasätter men... varför man ska skaffa barn. Nej, absolut nej. Inte. Men för en del människor är det kanske en hemlighet för dig. Men... även om folk tänker det så skriver ju inte alla det liksom kanske i Sveriges största morgontidning och tapetserar nej, med det. Nej, men jag får ju betalt. Ja, det är därför du gör det. Nej, men alltså... ja. Eller fast... grund och botten. Ja, det är klart. Det är ett jobb. Alltså det är ett jobb. Alltså om jag bara satt hem... fast alltså om jag bara ville skriva om barn hit och dit och ställa upp för och emot för mig själv, då skulle jag väl göra det för mig själv. Jo, men om, även om det är ett jobb så är du ändå, du hänger ju lite ut dig själv. Om vi tar det här med liksom texten om din alkoholist, så är den ju väldigt brutal och öppen. Ja. Och så. Du hänger ut dig själv även om du får betalt. Hur ser du på det? Även fast jag får ju betalt fortfarande. Ja, jo, men det blir ju rätt brutalt utlämnande för dig själv. Ja, fast då tyckte jag nog det var värre att vara med på Skavlan.
om jag ska vara ärlig. Det är en helt annan sak att skriva själv. Att veta att ens text tas om hand av en tidning som har god smak och bra textredaktörer. Och Åsa skulle aldrig skrivit denna om inte jag hade litat fullständigt på Åsa Bäckman. Du skriver ju briljant, men ändå då om svåra ämnen. Hur lång tid tar det att skriva en sån text som är så självutlämnande? Nej, den tog 3 timmar, tror jag. Men det är för att man tänker, alltså det är inte det som är jobbet. Jobbet är att tänka innan. Hur svårt var, du sa att den var svårast. Hur lång tid tänkte du på att jag måste skriva om det här? Nej, men jag har ju tänkt på det, eftersom jag är en person som inte då har några tabun. Så det är klart att man tänker på det tabut som man har väldigt mycket. Men jag kände att det hade gått tillräckligt lång tid. Jag hade kommit i tid till jobbet. Jag hade skött mig. Jag hade visat att jag ville göra en förändring. Alltså så här, det var inte... Jag riskerade inte att trilla dit igen om någon hade liksom skrivit en... Hur många, alltså så här, ja. Hur många kände till din problematik? Nej, men det... Ja, det var väl en del. Om man... Vilka reaktioner får du? Jag får... När den krönikan hade kommit ut, då fick jag på min Instagram fem unga tjejer som bara... Ja, du säger mina... Eller, det här är precis så som jag... Ja, de slutade dricka. Eller de var så här, nu ska jag fan skita i det här. Jag har alltid trott att livet kommer bli så himla tråkigt. Och det blir lite tråkigare ett tag. Och sen blir det mycket roligare. Men så att då kände jag... Fan, alltså den gjorde fan skillnad på riktigt för en del. Och känslan nu när du tågar härifrån, alltså, som erkänd journalist och vinnare? Jag är erkänd journalist. Och jag är så glad, så att jag är så glad. Härligt, grattis.